Vi ska presentera den här panelen som jag är väldigt glad för att ni är här just. För det är väldigt lite fakta och väldigt lite egen erfarenhet när vi ofta pratar om unga och internet. Och ni representerar för mig verkligen fakta kring det. Vi har Elsa Dunkels då som är internetforskare, säger man så? Ja, det kan jag säga så. Mm. Jag skulle också säga att du är Sveriges främsta forskare kring barn och ungas användning av nätet. Det kanske i sig inte finns jättemånga, men jag tycker att du är väldigt bra i alla fall. Och Anneli Tisell, det är också väldigt glad för det här, för att du är en oberättad berättelse för många. Jag tror att många inte ens vet om vad du står för, men du står ju bakom ett barnimperie kan man säga, som heter Babblarna, eller hur? Jaha. Och så har vi Morris Janef Hill som står för Sveriges kan man säga, snabbast växande GTA-kanal på YouTube. Precis. Så du är en YouTuber kan man säga. Och du framförallt är 19 år, vilket innebär att du har kanske bäst koppling till allt det här som vi ska prata om. Eller närmast koppling i alla fall till allt det här vi ska prata om. Okej, så vi ska dyka rätt in i det. Jag tänker att du kanske bara ska börja, eftersom att du jobbar med de här sakerna dagligen och fokuserar på de här sakerna. Var det någonting i den här rapporten som kom ut nu gällande barn och unga som du reflekterar eller studsar särskilt över, eller mest över? Mm. Ja, några saker är det, men det är inte jättestora förvåningar, det kan jag inte påstå. Men det här med småbarn... Jag förstår ju att man började mäta vid 2 års ålder. Och det beror ju inte... Alltså så att i rapporten ser det ut som att de yngsta nätanvändarna är 2 år. Men så är det ju förstås inte. Så att vi måste nog dra ner det där ett snäpp. Vi måste hitta sätt att mäta yngre barn. Yngre. Det är en viktig sak. Och så tänkte jag så här. Det står 32% av tvååringarna använder internet dagligen. Det kan inte, hur är det glädjesiffror eller hur ska man tänka om det? Det studsade jag lite på. Vad menar du? Det kan inte vara möjligt att det bara är 32%. Aha. Tyckte jag. Eller 72% som använder internet någon gång. Det måste ju vara mer. Så tänkte jag spontant. Men med det menar inte jag att det är något fel på statistiken. Alltså, jag tänkte att svaren, man kan fundera lite grann. Hur svarar man som förälder? För det finns ju ett beteendemanus som säger att föräldrar ska inte låta småbarn ha skärmar som ni alla är bekanta med. Den diskussionen, då tänker jag att man kanske... Man skäms lite menar du? Ja, det kan vara ett sånt element. Så drar man ner lite hur ofta det egentligen är då? Ja, och så det vet man ju från andra studier att man drar ner så här med, ja, men så mycket godis äter jag inte egentligen eller vad det nu handlar om. Så att... Men det är bra, för vi kan väl börja där. Vi kan väl börja bland de yngsta. Och då som sagt, det är ju så 72% av alla tvååringar uppger, och då är föräldrarna som uppger, eller hur Kristina? Eftersom tvååringar har svårt att prata ibland. Och att det är en ökning, men framförallt också att 92% av alla treåringar ju också finns på nätet. Och att det här på något sätt väl innebär då att nätet blir lika naturligt som el och vatten i hemmet, får man väl anta, Elsa. Det var en retorisk fråga. Man pratar också lite grann om att införa det i socialbidragsnormen, så heter det inte längre, men med försörjande stödsnormen också, vilket ju är på tiden i så fall. Mm. Men Anneli, jag tänker, för att det här är ju din kärnmålgrupp, om man ska säga. Hela din verksamhet riktar sig till de här allra yngsta, och ni har ju väldigt mycket framgång tack vare de här yngsta. Hur många känner till Babblarna här inne? Vad skönt, det är ändå ganska många. Hur gör tvärtom då? Hur många känner inte till? Vågar ni inte? Nej, det var ju hälften då, nästan. Ja. En tredjedel. Okej, men berätta lite. Vad hände och vad gjorde ni? Ja, Babblarna, för er som inte känner till dem då, det är figurer som kom 2008 som barnböcker och leksaker. Och de gjorde sin entré på YouTube 2010. Och efter det, ja det tog kanske något år, men efter det så har Babblarna blivit... Ja, du har ju statistik, Emanuel, till och med på det här. De är väldigt stora här. Ja, precis. De toppar i topp 10 av mest spelade YouTube-klippen på svenska. Så är det 3 platser som Babblarna har. Mm. Så att vi är väldigt stora. Har mycket, mycket, mycket tittare på YouTube. Den första låten ni släppte var 2010 då. 17 miljoner visningar. Ja, nu.
Men det klippet som var mest är 33 det är miljoner eller någonting ja. Sånt där. Ja. Men det här då, jag antar att det inte riktigt var tanken att det skulle explodera. För mig så var det första gången jag verkligen fick förståelse och insikt över hur extremt stort YouTube är bland de minsta. Mm. Dels var det att jag själv fick barn och upptäckte att babblarna var poppis bland alla föräldrakompisar och sådär. Men också då att jag fick upp ögonen för att det inte är liksom något konstigt klipp från Big Brother som är störst, utan babblarna just. Vad betyder det här för er? Ja, alltså för oss, vi har ju då valt att se YouTube som en möjlighet att liksom finnas på en plattform till. Jag tycker att det här med att vi pratar om internet och skärmar, och det är ju bara en del av vår vardag. Det är ingenting att oja sig om, det är bara en av alla plattformar, precis som tryckta böcker är, eller man ska säga. Mm. Men den här spridningen som då kommer via YouTube har ju en enorm effekt. Men vid sidan av det så har vi ju böcker. I år har vi sålt 150 000 böcker med samma figurer. Så att det är inte, de blir liksom stora utanför. Ja, och så fort man är en leksaksbutik nu så hänger de här babblarna överallt. Det blir så. Och det som gör att det är sån, att det når fram, det är för att det verkligen är gjort för riktigt, riktigt små barn. Och berätta då, du som då kan den här målgruppen, hur förklarar du det här? Liksom, hur barn konsumerar? Hur beskriver föräldrar det här då? Det här är ju... Babblarna är liksom en livräddning för föräldrar. Vi tycker ju att det är ett pedagogiskt koncept som jobbar med barns språkutveckling. Men föräldrarna tycker att det är en chans att få borsta tänderna. Eller tvätta håret. Eller få vända sig om och göra någonting i några minuter. Det blir förströelse eller liksom tidsfördriv för barnen, som ändå har ett innehåll som föräldrarna kan leva med, eller vad man ska säga, som de tycker är bra och okej för barnen. Och det faktum att väldigt många barn lär sig att prata med babblarna gör ju att föräldrarna känner att det här är faktiskt okej. När man ringer vårdguiden och ens barn kan inte sova, då får man tips av personalen där att har ni provat babblarna. Så de har en väldigt lugnande effekt på barn. Precis, och det här är ju fascinerande, för när jag ringde dig, det var ju flera år sedan jag skrev en krönika om er och ringde och pratade. Då var du ju upprörd över att någon hade lagt ut då ett klipp där de hade dubblerat där. Alltså någon hade tagit, den är ju varje 3 minuter lång, 2 minuter. Ja. Mm. Och så hade de liksom lagt på det här, så att det höll på i hur länge var en det? Timme. En timme. Samma låt i en timme. Ja. Och så fick de lite tid. Skratta ni, liksom. Titta hur många gånger den ligger nu. Den ligger liksom 20-tals gånger. Det tyckte du inte var bra, eller hur? Nej. Att det användes som barnvakt. Alltså... Det finns alltid särskilda situationer som gör att man kan inte säga att någonting är bra eller dåligt. Men vi lade själva upp den 20 minuter lång. För det tycker jag personligen är någonting som jag kan stå för. Att man sätter sitt barn åt sidan för att få lite egen tid. Sätta sina barn åt sidan en timme, det klev över min gräns, och därför så blev jag upprörd. Men det är intressant också att det här klippet då som loopar, är det en och samma låt eller är det två låtar? Det finns olika varianter. Men det är en i alla fall av de här som loopar låten då i 20 minuter, som jag sa. Det är det största klippet, det har 33 miljoner visningar. Mm. Det är ju bisarrt. Ja, vi tycker det är jättekul. Ja, jag förstår det. Men okej, Elsa, och nu får komma in på det här då. Är det ett problem att att föräldrar gör så här? Hur ska man tänka? Vad kan vi lära av den forskning som finns här? Nej, för nu tycker jag ju att Anneli spelar ner betydelsen av babblarna när du säger att det är för att föräldrarna ska ha egen tid. Jag tror inte alls att det bara är så vi ska se det här, utan det handlar lika mycket om att barn behöver tänka på någonting annat när man är på bussen och de vaknar och blir hungriga och det är 20 minuter kvar på bussresan. Alltså det finns såna många situationer där det handlar om barnet. Och sen är ju det här första gången i nedtecknad historia i alla fall som barn kan ha en egen. Nu någon som tyckte det var tråkigt att köra babblarna. Spela babblarna. Ja, men det kan man göra för att förstöra sig en stund. Få lite egen tid. Men vi har ju aldrig haft den, vi har aldrig kunnat förse våra barn, riktigt små barn, med möjligheten att ha en egen kulturkonsumtion. I det här fallet så är det föräldrarna som introducerade, törs jag nästan svära på.
Men det finns ju andra kanaler där barn faktiskt är de aktiva. Och det har ju inte hänt. Utan det har alltid gått via vuxna. Och det ser jag som en revolution som jag är jättefascinerad inför. Du vet också att du var inne på det här spåret också, att man borde egentligen kolla, era målgrupp är nästan under 2 år också. Ja, för det var ju det som slog mig med undersökningen. Dels så slog det mig att det är väldigt spännande att 2- och 3-åringarna har nästan lika höga staplar som 4- och 5-åringarna. Det är inte så stor skillnad på hur en 2-åring är. Men sen också att det saknas ju mätning då, inte bara för 1-åringar utan för faktiskt 6 månaders också i vårt fall. Så jag gjorde en liten, innan nu, bara en halvtimme innan det här skulle börja, så gjorde jag en liten, la ut på vår egen Facebook-sida och frågade då folk hur gamla var barnen när de började titta och hur länge fick de titta. Och jag har väl, det har kommit några svar. Och då är det ju, de är 6 månader och de fick titta 1-3 gånger. De var 8 månader, titta 4-5 minuter. Och så vidare. Det stämmer, liksom alla svarar ungefär likadant. Så det, där börjar de titta. Det kanske är någonting att ta upp nästa år i undersökningen, att gå ännu djupare, ännu längre ner i åldrarna. Vi ska gå vidare till spel. För det är ju det andra som är sån tydlig dominans bland de yngsta. Och det börjar ju såklart i små volymer. Hälften av alla 2-3-åringar har spelat och någon. Och så fort man kommer upp i 6-8 år så är vi uppe i över 90% direkt i spelandet. Över 8 år spelar hälften dagligen, som vi såg här. Och det är ju inte så avancerade spel som kanske du spelar nu, Morris. Utan det är lite äldre som liksom jag har koll på. Ja, men precis. Men vad du, om vi ändå kopplar ihop dig, så här, vad betyder det att spela i sån här tidig ålder, tror du? Jag kommer ihåg, jag spelade själv liksom när jag var 2, 3, 4. Vad spelade du då? Det var bilspel då. Det var liksom det jag fick spela. Bilspel? Ja. På så här PlayStation var det då liksom, satt på TV. Det var då innan alla datorer och liksom det var mobiler. Länge sedan. Inte så länge sedan, men en aning. Ja, just det. Men berätta, vad tror du att det betyder att man kopplas upp så tidigt och man börjar spela olika spel så tidigt? Jag kan ju förstå att det finns en viss oro för det, att kopplas upp så tidigt. Men jag tror, när jag gjorde det och började spela då när jag var så liten, så hade jag just mina bröder som äldre. De spelade med mig. Det var väldigt så här kontrollerat vad jag fick spela och inte spela. Och det var ju då inte lika pedagogiskt på den tiden. Nu finns det så mycket som liksom babblar spelet. Och det är så mycket mer pedagogiskt, mer anpassade spel. Så jag tror det bara är positivt. Det är liksom viss mängd. Elsa, vad spelar du för spel när du var liten? Alltså jag spelar fortfarande inga datorspel eller någonting. Absolut inte. Men vad säger forskningen då? Om vi fokuserar på det istället. Jag tror att det är rimligare i den här salen just nu att prata om det. Nej, men det är ju så här att det finns en oro, precis som Morris säger. Att det pratas mycket om spel i orostermer. Nästan uteslutande faktiskt. Det är väldigt sällan som man ser någonting som handlar om uppbyggligt, att det kan vara ett yrke eller att det kan vara ett intresse eller att man kanske kan få ut någonting viktigt som räknas som viktigt ur det. Och det där är ju, det handlar ju om att vi lägger in värderingar i det, för det finns egentligen ingen faktabas för att bara ha den här orosynen. Så det handlar dels om synen på unga, att vi har väldigt svårt att respektera det som kommer från yngre. Det ska gärna, om vi presenterar saker för yngre och de anammar det, så är det fint, men inte om det kommer underifrån. Det har vi svårt för. Och sen just det här att det ska rimma med vår egen bild av hur en barndom ska se ut. Och där finns det en överhängande risk att vi som är vuxna idag romantiserar vår egen uppväxt, eller till och med kanske romantiserar någon uppväxt som någon annan hade. Och det ska vara lite Bullerby-känsla över barndomen. Och då krockar det här med barn som sitter inne, eller nu är det inte ens sitter inne som man oroar sig för, nu oroar man sig för att de får benhinneinflammation för att de är ute och kutar med Pokémon Go. Så det är ju faktiskt inte...
det är inte faktabaserat, utan det är känslobaserat. Mm. För annars så skulle vi alla ha ljud. Men vad är fakta då i målet? Ja, vilken fakta är du ute efter? Ja, men om barn, alltså att spela i den här åldern, är det, om den allmänna oron säger någonting som är odefinierbart, vad finns det för fakta som är definierbar här då? Finns det någonting som vi kan peka på att det är bra att spela så här mycket varje dag? Eller nej, men det kommer vi inte kunna göra någonsin. Nej. Därför att det är så väldigt beroende på individen och situationen och vilket spel och hur det liksom hakar in i resten av livet och sådär. Men och det vi kan konstatera är att det finns barn som får problem. Och det är väl där som vi fastnar i diskussionen. Vi pratar i stort sett bara om dem. Och att de väldigt, väldigt extrema exemplen som man kan komma på med så här, tvångsomhändertagna barn och sådär. Pratar man om dem och så låter det som att det var någonting allmänt. Men så är det ju inte. Mm. Utan det är extremt ovanliga fall. Och därför så måste vi börja prata om det här på ett annat sätt. Vi skulle behöva börja prata om spelande, som vi pratar om idrottande, som är också förknippat med skaderisker. Det är ju allvarliga skaderisker för den som spelar fotboll och trasiga knän och sånt. Och alla vet om det, alla här inne vet om det. Men det är ingenting som vi går och ojar oss över. De måste sluta spela fotboll, det här går åt skogen. Men i nästa generation, därför att vi ser det som en rimlig risk. Och så måste vi för våra yngre medborgares skull, så måste vi börja tänka så om andra intressen, alltså digitalt kopplade intressen också. Ni har ju gjort egna spel också, eller hur? Mm. Det är så något slags svar på, här är ett bra spel som man kan spela om man är 2 år gammal, eller? Ja, alltså det är ju naturligt, det ingår i det pedagogiken som vi gör, så gör man ju spel också. Jag tycker ju att använda varenda mediamöjlighet som finns måste man ju göra för att nå alla barn. Mm. Hur har det gått då? Alltså eftersom vi faktiskt har allt. Mm. Vi har liksom böcker, leksaker, internet och spel i form av appar och dataspel. Och de vill ju ha allting. Mm. Barnen och föräldrarna. Och det är ju det sunda. Som jag ser det så kan det ju aldrig vara fel att sitta där och spela och vara inne i någonting och verkligen tycka att det är jätteroligt. Men det är viktigt med variationen, tror jag. Mm. Man måste liksom, man kan inte stoppa sitt barn med en iPad i sängen till nattning varje kväll. Man måste läsa bok ibland också. Mm. Alltså variationen är viktig, tror jag. Vi pratade ju lite om det här med skador och Pokémon Go. Vad var det du sa? Beninflammation. Ja. Morris, jag tänker just hela Pokémon Go-grejen här som jag fick ett otroligt genomslag. Är du själv spelare? Ja, det är du. Jag har ju själv sett det flera gånger. Min sett att du lagt ut det och många gånger folk har sprungit fram till henne och bara jag tycker om dina Pokémon Go-videor och liknande. Aha. Hur ser du på den utvecklingen då? Vad tycker du om det? Jag tycker ju framförallt jättekul. Dels för just att man går ut. Jag har sett jättemånga liksom små, yngre, många som går liksom tillsammans i stora grupper. De möts upp, de ser varandra liksom spela Pokémon. Då går de och blir liksom vänner. De får jättemycket nya kontakter och sånt, jag märkt. Det är lätt att komma in. Och just för folk också, jag märkt, som är liksom lite mer så här antisociala och svårare. För ibland när man spelar tv-spel så blir det väldigt så ensamt om man sitter in ensam. Men just när man spelar Pokémon så springer man ut i parken och går flera kompisar och... Så jag ser det jättepositivt. Men säger man det själv också? Identifierar man det problemet själv? Eller handlar det om att man tänker att så är det nog? Eller pratar man om det också? För vad gött det är att komma ut här och springa och leta monster utanför husets 4 väggar. Nej, jag tror nog just föräldrarna kanske ser på det sättet. Bara, vad bra att de kommer ut. Men barnen, de ser ju bara som ett vanligt tv-spel. Mm. Jag tror de gör att man själv såg det först. Jag såg inte som att man skulle gå så här 1 mil om dagen. Aldrig. Utan jag såg det mest som ett så här roligt spel att spela och springa ut och fånga Pokémon liksom. Mm. Vad ska vi förstå det här, Elsa då? Är det den här utvecklingen? Är det, och den extrema boomen som du fick? Längtar vi efter den här typen av sociala spel? Ja, det var väl det som många analyser gick ut på, att det här passade in då med någon sorts, det finns ju en trend att röra på sig mycket, att
mäta hur mycket man rör på sig och så. Och sen så väldigt många som är både yngre och vuxna idag har ju någon sorts emotionell relation till Pokémon sen tidigare, sen 90-talet. Så att det var mycket som spelade in där. Vi kan väl prata vidare lite just om spel här, och vi tittar lite äldre upp liksom i din egen ålder, Morris. Vi ser ju att det är en stor del av vad vi gör, men att det framförallt är, som Kristina var inne på, män då. 59% av alla killar 12-15 år spelar. Det är dubbelt upp mot tjejer, och 16-25 är 50%, tredubbelt upp mot tjejer. Varför är det så här att det är ett mansdominerat grej att gamea? Jag tror framförallt att det är väldigt anpassat liksom. De flesta stora spelen, om man kollar på de största spelen i världen, är väldigt liksom, framförallt marknadsföringen. Det är mycket, mycket marknadsföring mot just liksom hardcore, så här supernördar, eller om man ska våga säga så liksom, som ju sitter inne och spelar väldigt så här våldsamma spel. Och de marknadsförs mot den sortens människor. Mm. Och då blir det väldigt mycket liksom just den målgruppen som spelar så extremt mycket sådana spel. Du då som filmar när du spelar så att säga, märker du av det i din egen statistik också, att det är män eller pojkar som tittar allra mest? Det beror framförallt på vad jag gör för sorts videoklipp. Okay. Ifall jag märkte att det finns vissa sorts videoklipp där det är mest liksom bara spelet som är fokus på, då är det väldigt mycket, mycket yngre pojkar som det blir som kollar. Men jag gör ett videoklipp som liksom bredare, kan vara liksom folk från olika målgrupper, då kan det bli faktiskt väldigt mycket mer tjejer och liksom killar varierat och ålder också. Men kan du se en förändring här då? Eller kan du ana en, fördjupas det på något sätt så att det blir ännu fler killar som spelar så att säga? Eller kan man känna att det kommer på att utmanas av tjejer på något sätt? Det ser definitivt bara på de senaste åren. Vi märkte att det är mycket, mycket mer vanligt med tjejer som spelar. Man ser dem mer, de vågar höras mer liksom, vilket är jättepositivt. Så jag tror definitivt det kommer bli mycket mer jämnt i framtiden än vad det är i dagsläget. Vill du säga något också, Anneli? Jag undrade om faktiskt om Minecraft ändå, det är ett av de spel. Jag känner, jag har ju både pojkar och flickor hemma, och där har ju min dotter spelat jättemycket. Men det är liksom, det finns bara det, eller man ska säga. Sen tar det slut. Att det är inte svårt så, att veta varför. Att det inte är så liksom nischat mot killar? Nej, killar då, att det lockar också på ett annat sätt. Har du något inspel på det? Alltså just Minecraft är märkt att det är som du säger, det är väldigt mycket tjejer, typ din dotter som spelar. Och jag tror också att det kan vara mycket för att det är anpassat, att det är lätt som tjej att spela det. Just på grund av att man kan vara en kvinnlig karaktär. I många spel så spelar man endast som en man som har stora muskler som går runt och är våldsam. Liksom. Då blir det svårt för någon annan att komma in och liksom spela som den personen. För man spelar ofta som sin egen gubbe, som sin egen karaktär. Och då är det svårt ifall man inte kan få ha det valet att vara sin egen karaktär. Det är också i rapporten väldigt tydligt att man lägger väldigt mycket mer tid, killar, på spelandet. Det är inte bara att de spelar generellt mer, utan det är ju 9,5 timmar per vecka spelar 16-25-åriga killar spel enligt den egen uppskattade tiden. Jag kan tänka att det kanske i praktiken är ännu mer, mot en timme då för tjejer. Vad ska man säga om det, Elsa? Alltså att den här fördelningen. Ja, jag vet inte hur man ska få tjejer att spela mer. Men är det handlar om? Att man ska få tjejer att spela mer? Jag försökte vara rolig, det var ingen som uppfattade. Förlåt. Det är så otroligt seriöst det här. Ja. Seriöst, ja. Nej, men för det är ju faktiskt så att det finns en massa fördelar med online-spelande som märks i skolstatistiken, och där är ju pojkarna generellt vinnare då. Och det handlar, det som främst slår ut i svenska skolan är ju engelska kunskaperna. Det är ju belagt idag, även om vi vet att det, och misstänkt det länge att det är så. Att engelskan blir bättre för att killar spelar mer spel. Precis. Och det är ju självklart när man tänker efter att vad handlar språkutveckling om? Det handlar om att prata språket, höra språket, skriva språket och läsa språket. Och allt det där ingår i de flesta miljöer där man spelar. Så att, på något sätt. Och då skulle det faktiskt kunna vara så att en lösning skulle vara att få flickor att spela mer. Därför att
det är nötning. Det är ett antal timmar som spelar in. Och sen finns det ju andra fördelar såklart. Det här med koordination och 3D-tänkande som är viktigt för båda. För alla kön. Så att jag tycker inte att det finns några andra funderingar att göra, för att vi kan inte säga någonting om tiden utan att veta någonting om kontexten. Nej. Det går inte att säga att ett barn som spelar 10 timmar per dag spelar för mycket eller att något antal timmar eller minuter är lagom. Det finns ju de som försöker hävda det. Ja, men 10 timmar om dagen, det låter ju mycket ändå, får jag ändå tillstå. Ja, det får jag också tillstå. Det var verkligen extremt. Då får de skärpa sig, ja, föräldrarna. Nej, men jag vet inte ändå, för att vi säger att det är en lördag och de har tränat på fredag kväll och det är ledigt och det regnar. Och just det. Jag menar, vi kan inte vara så kategoriska och titta på det utifrån med våra egna glasögon hela tiden. Och ändå så är det ofta så vi gör. Hur ska vi göra då? Vi ska titta på varje enskilt barn. Det är ett ansvar som vi har. Varje enskilt barn måste bedömas utifrån sina individuella förutsättningar som dels kan komma inifrån, men också hur ser världen runt omkring ut. Där det finns situationen där skolan faktiskt inte fungerar för barn. Och då är det inte barnet som ska bära hela det ansvaret genom att inte få fly in i någonting som känns skönt och bra tills de vuxna kan ordna upp situationen. Så kan vi inte, vi får liksom inte dubbelbestraffa barn heller. Så att vi måste vara duktigare på att se varje barn och agera utifrån. Men vi är ett land som är vana vid rekommendationer från myndigheter som ska berätta om vad skiv och bröd vi äter och så vidare. Mm. Finns det ingenting mer vi kan säga än att ha en individuell plan och att det kan vara jätteolika för varje barn? Ja, det där är en av de vanligaste frågorna som jag får från folk. Och då brukar jag, alltså när de säger så här, hur länge ska min 12-åring sitta? Ja. Vad är rimligt? Så då har jag faktiskt ett standardsvar, och oavsett vilken ålder de säger, och det är 20. Och sen får de bestämma enhet själv eller så. För då blir det så absurt, så då fattar alla att nej, det är klart, hur då? Hur skulle man kunna göra det? Ja, det är bra. Så tyvärr. Ja, skulle du säga något eller vad sa du? Nej. Ja. Ja, nej, fortsätt upp. Jag tänkte att vi också ska, om vi inte kan säga någonting om det ändå, så kanske vi kan säga någonting om typen av spel. Du spelar ju GTA till exempel, som jag har fått. Rätt våldsamt spel, ja. Ja, det är så vart jag var på väg. Och det här har ju varit massa debatter ju, kring det, allt möjligt om att det är barn och så. Hur länge har du spelat förresten det? Sen jag var 7 år gammal ungefär. Asså, okay. Ja, så att det var enligt mig rätt lite funkt faktiskt. Det är alldeles för runt, tycker jag. Okay. Men sen sättet jag spelade på också var att jag tyckte om bilar och båtar. Så jag åkte runt med en bil och en båt. Och inte mycket mer än det liksom. Det är så öppet för hur man vill spela. Men varför tyckte du att det var för ungt då? Känner du att pressen är att du måste moralisera? Ja, nej, inte lite, men jag känner ändå att, jag menar, det är som, man får ju öppna, man får göra vad man vill. Ja. Man har liksom en sandlåda. Vill man åka runt och göra våldsamma saker kan man definitivt göra det. Vill man åka runt och köra en bil och bara spela med sina vänner, då kan man också göra det. Och det blir just att det är svårt att inse vad som är, kan vara svårt för vissa att se vad som är rätt och fel i just väldigt ung ålder. Och då blir det svårt när man har det här öppna att kunna göra vad som man vill i just det här tv-spelet. Skulle man kunna tänka sig att lösningen på det är att fler vuxna engagerar sig då? Absolut. När det är så små barn. Som man skulle ha gjort spela med sina barn. Ja, om det handlar om fotboll. En 7-åring som vill börja spela fotboll, då hade man inte sagt så, nej, jag kan inte reglerna. Utan då hade man ju lärt sig dem. Definitivt. Och det är förhoppningsvis så kommer det bli mer så med spelande i framtiden, att föräldrarna tar mer ställning och är mer liksom i det och deltar mer med vad barnen håller på med och spelar och lär sig mer om det, istället för att bara sätta barnet framför datorn eller tvn och sen lämna det så. Var det så för dig själv? Satt dina föräldrar med dig? Det var mina brorsor faktiskt. Mina föräldrar lämnade mig mest och bara, gör din grej. Det vi hoppas att dina brorsor har tagit hand liksom och lärt dem hur du ska spela och så. Ja. Så det var just mina bröder då, som äldre, som tog eget initiativ och hjälpte mig och berättade framförallt vad som var rätt och fel när man spelade. Mm.
Okay. Just när inte spelet själv valde liksom vad man kunde göra. Men Elsa, är det även här då individuell gräns vi ska beakta? Ja, men det tycker jag faktiskt. För att jag förstår ju att just GTA och den typen av spel blir som ett rött skynke. Och att säga GTA och 7 år eller 5 år för någon, det blir så här bara krasch i huvudet. Vilket ju kan vara rimligt på ett sätt. Men så är det ju om vi säger så här, livet är ju för jävligt också. Det är krig och det är brottslingar och Trump och grejer så här. Och ändå så tänker vi inte i de termerna, utan då hittar vi sätt att navigera i det här och skydda och stötta och berätta. Eller det här som vi använder inom min forskning, mediera. Att vuxna är liksom någon sorts mellanperson mellan mediet och barnet, eller mellan upplevelsen och barnet, att man kanske tittar på nyheterna tillsammans för att förklara eländet och så. Mm. Och det kan jag tycka om den här typen av spel också, där det är inte automatiskt så att man måste köra över människor eller alla de här hemska sakerna som man läser om, utan man kan faktiskt åka runt i en båt eller bil. Och det är det vi måste ta fasta på. Hur stöttar vi dem så att de faktiskt kan få åka runt i den där bilen? Vad säger du, André? Jag har spelat GTA och jag hade kämpat att bara hålla mig på vägen. Kan jag säga. Men det är faktiskt så att när man åker runt där så får man ju smälla någon. Om man inte smäller någon så får man ju smälla någon annan, eller hur? Tyvärr är det så. Mm. Men det som jag tycker, det är spel men också andra sammanhang, så är det ju så här att det är ganska roligt att prata om barn i förhållande till internet. För att jag tycker egentligen att detta användande av internet som vi har nu via mobila enheter, det är ju vi är faktiskt alla barn i det sammanhanget. Mm. Alltså vi vuxna är ju inte särskilt vuxna i vårt beteende. Vi är ju alla extremt exalterade och förtjusta över att använda allt vi kan. Mm. Liksom. Och då blir det ju ganska svårt att vara. Föräldrar har ju tjatat alltid om att barnen ska göra si eller göra så. Det har ju funnits en tid när man sa till sina barn att sitt inte här och läs. Ut med dig. Ja. Och det försvinner kanske lite då i den här tiden när vi själva sitter och är just barn. Med våra enheter. Att vi är liksom så besatta själva och sitter. Ja. Och kan vi inte sätta, det är svårt att sätta gränser. Det är svårt att titta upp och man kanske har svårt att delta i just i det barnet gör, för man är så upptagen med sina egna. Det är ju fascinerande, den där kurvan, det har inte med barn och unga att göra, men att det är män då som dominerar spel och sen så händer någonting där vid 36 års ålder och helt plötsligt är det kvinnor som dominerar spelet. Efter 36 så blir kvinnor som besatta förhållandevis gentemot män då. Får jag gissa? Ja, gärna. Candy Crush. Candy Crush. Candy Crush. Såklart. Definitivt. Tack. Och Farmville för min farmor. Kunde åtminstone sagt Word Feud. Word Feud är med. Ja. Är det? Ja, det kanske. Ja, vi ska inte fördjupa oss i de gamla. Vi tar oss in lite mer på socialt nätverkande också till slut. Alltså tiden barn spenderar i sociala medier. Enligt rapporten så verkar det ju ta fart vid 9 års ålder att vi börjar socialisera. Och direkt även innan 9 år så ser man ju att det där är tydliga skillnader mellan pojkar och flickor igen. Då. Bland 9-åringar så är det 15%. Tjejer, bara 4% killar som dagligen besöker sociala nätverk, och sen fortsätter det glappet vara stort. Från 8 till 28 bland 10-åringar, 65-87% bland 12-15-åringar till exempel. Vad handlar det här om, att det är killar, gamer och tjejer sociala? Elsa? Ja, jag tror ju att det har mycket att göra, men när det är mindre barn så kan det ha att göra med den här med en mognadsskillnad, som man brukar säga att det skiljer mellan pojkar och flickor så här, mellan 9 och 11 år. Så. Men sen så tror jag att man kan tänka på flickors position i världen generellt, därför att flickor är en väldigt marginaliserad grupp, även fast de utgör hälften av sin åldersgrupp, så är det en grupp som vi inte lyssnar på. De får sämre träningstider, de har mindre taltid i klassrummet, de blir avbrutna mer, man uppfostrar flickor i slutna rum och pojkar på stora ytor.
det här är ju liksom bara fakta som flickor har att förhålla sig till. Och det är ju inte medvetet heller som de måste förhålla sig till det. Och hittar de då kanske en arena där de inte blir begränsade på samma sätt, så kanske det slår väldigt väl ut. Det är mina egna spekulationer utifrån de intervjuer som jag gör. Att det finns en frihet på arenor på nätet som flickor har stor glädje och nytta av. Och det skulle kunna vara en del förklaring till det här. Mm. Och det är ju väldigt tydligt man ser bland YouTubers också. Ju, att där är ju killarna är ju gamers i huvudsak. Väl. Stort sett när man kollar på de som är liksom i gamingvärlden. Ja. De största är definitivt killar. Ja, det finns flera tjejer också, men... Och så humor. Ja. Ja, och livsstil då är väl det som kvinnor dominerar allra tydligast kring på olika sätt. Då. Ja. Vad tänker, finns det något att säga om det? Vad tänker du om det Elsa säger? Och så? Just det med att det är så stor skillnad mellan gaming och livsstil är, jag tror, är väldigt anpassat. Jag har märkt att de... Just livsstil, som när man kollar på en livsstilsvideo gentemot att kolla på en gamingvideo, så märker man det från första sekund bara på grafiken. Det är väldigt mycket så här fluffigt och liksom rosa. Och sen kollar man på gaming så är det så här flammor och liksom så här hård sten. Och det blir väl att det blir liksom så här väldigt draget och anpassat efter bara första 4-5 sekunderna, tråkigt nog. Mm. Nu är klockan 5 över och jag vet ju att ni är kaffesugna och sådär. Har ni några frågor? Jag har inte ens släppt in er än här. Ja, absolut. Vi ska skicka en mick här om vi har någon mickspringare. Så håll fast tag i tanken så kommer det en mick till dig. Om du viftar lite med handen igen så ska du få en mick alldeles strax här. När jag nappade på det där med få flickor i gamervärlden. Ni känner väl till det här med det så kallade Gamergate som var väldigt aktuellt kanske för ett par år sedan. Alltså det kan ju påverka flickors motivation kanske. Mm. Kan de säga någonting om det för den som inte är så insatt vad det handlar om? Jag kommer då relativt dåligt ihåg det med Gamergate. Som jag kommer ihåg det så var det då väl mycket problem med att kvinnor och tjejer inte känner sig riktigt välkomna. Ja, det var ju speciellt några spelutvecklare, kvinnliga då, som blev utsatta för en hatkampanj från gamers. Och som förhoppningsvis då inte var representativa, alltså de som iscensatte det. Men det hände ju dock, och det var ju en stor grej när det hände. Mm, jag minns att jag läste om det. Men just att vara spelutvecklare är väldigt tråkigt. Och jag känner till det i världen jag lever i. Ifall det är någonting som är fel med ett spel, då är det alltid någon som kommer liksom få ta jättemycket negativ feedback av det. Ofta så blir det att man hoppar på också. Ibland har jag märkt liksom spelutvecklare som blir påhoppade just bara av utseende eller kön eller liknande. Vilket är jättetråkigt, tyvärr. Jag tror inte att det lockar, liksom, om man säger så. Nej, verkligen inte. Mm. Är någon mer fråga? Då måste jag ta en sista grej som jag inte förstår. Ja, förlåt, var det en till där? Då ska ni få plats istället för jag. Där. Jag tänkte bara fråga om det här spelen vi pratar om. Är det liksom online-spel ni menar då? Eller hur? Jag tänker, det är jättemånga tjejer som spelar Sims. I liksom Sims är väldigt stort. Hur mycket tid som helst. Men jag vet inte hur mycket online det är. Är det det ni Sims, har mätt? Sims spelar man ensam. Ja. På en dator utan. Så är det ens med i den här mätningen med tjejer som spelar? Det här är ju på nätet som vi har frågat om. Och det är ju såklart också utifrån hur man svarar när man får frågan. Spela gör ju tjejer också väldigt mycket, men kanske inte just de här online-spelen då. Det var bara det jag tänkte. Mm. Vet du någonting om det också generellt gentemot? Nej, vi ska inte djupa oss någonting som vi inte vet. Men... online-spel nu. Det kan finnas nya versioner av Sims som man spelar online, men generellt sett så är Sims offline. Man spelar ensam, man bygger upp sin gubbe och sitt hus. Liksom. Och generellt sett är väl nästan alla spel idag uppkopplade på ett eller annat sätt i och för sig. Definitivt, mycket mer online nu. En sista fråga måste jag bara fråga innan jag går på för kaffepaus och häng med mig nu, för jag bara fattar inte den här grejen. Att Skype dominerar bland pojkar på mellanstadiet upp, och det är en jättetydlig skillnad där. Vad är det vi gör på Skype, pojkar?
Har ni någon du har ett svar på det? Framförallt så är det när man spelar tillsammans med vänner. Då har man Skype. Då blir det liksom, ja men vi spelar ikväll, lägg till mig på Skype. Tack så mycket, nu fattar jag det egentligen. Vad skönt. Morris, Elsa och Anneli, tusen tack för att ni kom. En stor applåd till panelen. Tack så mycket. Jättetrevligt. Här får ni lite godis. Ta för er och ta med er hem.